Ekokväll. Ett 30-tal personer deltar i letandet efter en 75-årig kvinna som ja, i förmiddags försvann från sitt hem utanför. Polis, orienterare, hemvärn och hundar deltar i skallgången och enligt uppgift var kvinnan deprimerad vid försvinnandet. Efter justitieminister Laila Freivalds avgång idag är det flera ledande socialdemokrater i Värmland som beklagar att hon hoppar av efter turerna kring lägenhetsaffären. Ja, jag måste säga att jag beklagar det för att jag har uppfattat henne som en mycket kompetent justitieminister. Så att jag... Regeringens budgetförslag ger många vinnare men också förlorare. Och de som kämpar för bättre vägar i Värmland är idag upprörda. Det påvisar ju liksom hur svag den sittande regeringen är med samarbetspartierna och att de har ju totalt misslyckats. Och det är ju den här 672 ett levande bevis på då. Den risiga länsvägen 672 mellan Värmskog och Klässbol har varit en följetong i flera år. Den 16 kilometer långa sträckan fick sig en ansiktslyftning, men med 6 miljoner kronor räckte det endast till att laga 7 kilometer. Nej, vi har inga pengar helt enkelt. Vi hade för årets åtgärd ungefär 10 miljoner för hela länet. Och utav de 10 miljonerna så har vi nu satsat ungefär 6 miljoner på att rusta länsväg 672. Och de andra har vi fått lägga på andra dåliga vägar i länet. En blir så upprörd alltså, så jag tycker det är lite mot skandal. Och sen tycker jag, om man ska prata för det här området, den här 672 nu då, som är ökänd, så tycker jag väldigt, väldigt mycket syn om folk då, som bor i den södra änden här, att det fortfarande vis då, när kärlen kommer och Pötala kommer när regnen sätter in, att de ska fortfarande ha fortsatt och köra sönder sina bilar då, med dyra reparationer och alltihopa. Det är under all kritik. Det är ett stort misslyckande med den vägpolitiken. Polisen i Värmland har haft stora ekonomiska problem, men höstens budgetproposition utlovar mer pengar till polisen. Fackligt så hoppas vi ju att en del av den här budgeterade pengarna går till polisen i Värmland. Men det vet vi ju inte idag hur fördelningen kommer att bli framöver. Vad är det största behovet? Nya poliser. Fler poliser. Övertid är vanligt inom Värmlandspolisen. Något som tär hårt på budgeten. Besparingsåtgärder har vidtagits. Men medelåldern inom yrkeskåren är 54 år. Och många har svårt att till exempel jobba obekväma arbetstider. Färjestad har haft säsongspremiär ikväll mot Malmö. Det blev jämnt, men efter förlängning förlorade FBK med 3-2. Se mer i sporten 10:30. Vi beklagar tekniska problemen i början av dagens sändning. God kväll.